ring. En röst på en skiva som alla hör, det kan väl inte jag rå. När jag köpte en sån här jävla flöjt. Din motorcykel i en översvämningsbäck och passa på att tvätta den. Man måste ju vara praktisk. Sånt där gillar jag. Pragmatiska och praktiskt sinnade människor. En liten handduk
som man torkar spädbarn i röven med. Men det använder jag till att torka med ansiktet med. Detta är ett måste i tropikerna. Ja, det är skönt nu att vara på väg i alla fall. 3 veckor i Bangkok, det är lite väl mycket faktiskt. Man blir trött på oväsendet. Det är sån jävla trafik, är det. Det surrar och brummar hela tiden. Det är jobbigt, är det. Annars är det lite häftigt. Ja, ska vi se om vi hittar något vatten när vi åker norrut. Vi ska igenom ett av krisområdena. Får åka buss ut ur Bangkok. En bit. För att tåget har drunknat. Så nu får åka buss. En bit. Och kolla in vilka... Den med blommor och... Gelange. Jättegulligt här inne. Air condition är det här inne. Störskött. Och en... 3,5 timme med buss. Då avlastar vi den här järnvägsstationen. Ska vi åka vidare. Och det är ett sånt chatter där. Som en bisvärm. Det är skönt att vara utanför Bangkok faktiskt. På landsbygden. Och hittills har jag inte sett ett enda översvämningsproblem. Och jag har spanat, har jag gjort, under bussresan hela tiden. Här är ett tågbåt till det överallt. En järnvägsövergång. Och nu stannar de här och plockar upp. Det är faktiskt jävla mycket vatten överallt. Det är ett riktigt plant område. Men de är inte ledsna. De ler allihopa. Titta. De är vana. Fast i år är det extra mycket vatten, säger de. Ja, det är fruktansvärt. Och tåget är överfullt. Men folk är glada. Det är fan vatten överallt. Och fan, nu stannar tåget. Det här kanske får kliva av allihopa och bada. Och där borta sitter en gubbe. Och han... Fiskar väl eller något? Bilarna och motorcyklarna står stilla nu inne i trädgårdarna, ser man. Nu är det båtar som gäller. Ute paddlar överallt. Nu åker vi igen. Två villaägare ute på fisketur. Där sitter en till fiskar. Kolla
gör svallvågen. Den ligger fortfarande ovanför vattenytan. Landet som flyter av vatten och lera. Och nu ska allihopa de där med också. I överkultur. Det blir en hård resa för mig det här. Alla är glada. Hello. Det är verkligen vatten överallt. Nej, men jag får det här. Får det här igen. Det är nästan tomt i tåget, det här blir skönt. Lastar av och på. Och där kommer en unge med flytväst. Och det ligger en massa båtar. Motorbiken är ersatta med båtar. Och tråd. Nu har jag åkt ungefär 5 timmar på det här tåget. Och det har kört i vattnet hela tiden. Det har varit hela tiden. Det går ju inte fort, gör det inte. Och här är en väg. Och där borta är en bro över, över floden. Här har de kört upp en massa bilar på perrongen. Och här tältar de. Och hundarna gillar inte det. Hello! Och så bor de och tältar de här på perrongen. Och det är fan vatten överallt.